Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Idag jag tänkte göra en challenge och jag såg Nicki Tutorials lägga upp den här förra veckan. Jag tyckte den var askul att kolla på. Så därför har jag beslutat att jag också ska göra den. Nu har inte jag någon här som kan hjälpa mig att pausa videon, men min klocka är ju kopplad till mobilen, så jag tror att det här kan funka ganska bra. Det här är alltså en challenge där man lyssnar på någons voiceover utan att se på själva videon för att göra en sminkning. Och jag har ingen aning om vilka produkter jag ska använda. Jag har gått in på YouTube och bara skrivit makeup tutorial. Dagens tävling kommer vara på en L'Oreal Smooth Sugar Scrub. Och det här är alltså en ansiktsmask. Det är ju en väldigt djuprengörande sockerskrubb. Så den här vinner man idag. Det enda du behöver göra är att gilla det här klippet, prenumerera på min kanal, ha notifikationen på och svara på frågan: vilken färg har den här skrubben? Bästa frågan. Det är en tävling som är till för er som har notifikationerna på. Och sen vill jag bara svara på en annan fråga som jag fick av Elin gällande min bakgrund. Hon ville att jag skulle byta bakgrund. Och jag antar att du menar att jag ska liksom switcha om och inte sitta här. Problemet är att vi bor i en lägenhet. Ni anar inte hur mycket jag längtar till att köpa ett hus så att jag kan ha ett eget rum. För att vi har en trea. Den är på nästan 90 kvadrat, så den är ganska stor. Men det finns typ inget space för mig att sitta och filma. Så jag är jätteledsen, men jag försöker att byta grejer här bakom för att den ska bli skittråkigt att kolla på. Men ja, jag kommer få sitta här tills vi har köpt ett hus som ungefär ett halvår. Men i alla fall, vi ska hoppa in i den här tutorialen. Och som sagt, jag har min klocka redo. Nu kör vi en sån här liten hedlig sån. Och så hoppas jag att jag klickar in på en video. Hey guys, this is day... Ah, Jaclyn Hill i alla fall. I cannot believe how many requests I have for the look that I'm about to do yes, for you. Yes, and look. It's gonna be dewy, it's gonna look very hydrated, very girly, and we are not gonna be using false lashes, but we're still gonna bring attention to the eyes. So, let's get started. I'm going to start off this look by priming my skin. Okay. Today I'm gonna be using the Becca Backlight Priming Filter. I love this! It has like a really beautiful sheen to it. It's kind of... Okay. Primer. Jag har inte Becca Backlight Filter. Jag har ju en stor påse med sminka, för jag håller på att rensa mitt smink nu. För ikväll, då jävlar ska jag spela in den här jävla sminkkollektionen som jag håller på med i 100 år. Och i den här påsen så ligger den här, för att jag har använt, det här är mycket smink som jag har använt på sista tiden, som jag bara slängt ner i en kickspåse. Så det här är Bobbi Browns, det är min Enriched Face Base. Så vi vidare då. In a sense, so if you are oily and you don't want to add any like additional like shine to your face, I would try to stay away from this one, but if you are looking for that, oh my god, this is my favorite one. And if you're looking for a more inexpensive dupe, the L'Oreal one from the drugstore is bomb. Then I'm gonna take the Makeup Forever Step 1 primer, and this is the smoothing one. They have a huge line with all different options, all different primers, but I'm gonna use the smoothing one today just because currently I am having some texture issues right around my nose area. Men Bobbi Brown gör allt det där. Gud vad högt du pratar, Jaclyn. Now for foundation, I'm gonna go in with the Makeup Forever Ultra HD Stick Foundation. This is my number one foundation at the moment. Jag ska springa och hämta min Makeup Forever foundation. Jag har faktiskt Makeup Forever stick foundation, men jag köpte den här när jag var väldigt brunt av solen när jag var på Sephora sist. Sen har jag även deras vanliga foundation i färgen N117. Okej, då kör vi. Concealer kommer inte jag gå in med. För att jag gillar inte det. Jag kan ju faktiskt lägga lite av den ljusa foundationen här. Istället. Stopp! Då kör vi. Jag var och hämtade den där bara. Okej, jag antar att hon menar den gula då. Under ögat eller? Resten då? Va? Ja, det är bra. Det är bra. Puder då? So I'm going to pick this up. I am using the Tom Ford 05
här då? Uppifrån och ner där man är lite svettig så här års. Men jag har ju liksom inget puder här nu. Får vi se hur blotchig det blir. Jag har inte Anastasia Brow Definer. Eftersom jag har den här nya Mac-pennan liggande här så kör vi på den faktiskt. Okej, så hon sa att hon fyller bara i de bolda areaserna. Alltså de som inte har mycket hår. Och det är väl, ja, hela mitt bryn. Men vi kör vidare. Hon gick in med en Morphe-palett som jag inte har. Jag köper den där då. Dusting. Kör hon Mac Nylon eller? Jag ska hämta Mac Nylon. Här har vi Mac Nylon och hon sa en inner corner highlighting brush, så jag antar att hon har lagt den i inre ögonvrån då kanske. Då har hon inte missat att lägga något i globlinjen eller något sånt. Vi kör vidare, får vi se vad hon säger. Hon sa fokusera på yttre. Lite på borsten också. Då gör vi det och sen buffa ut den. Nu fick jag massor på det här ögat. Nej. Då curlar de fransarna också här, ska vi se. Den mascaran har jag inte, för den gillar jag så är det inte. Okej, den mascaran jag har här är Max Extended Play Giga Black Lash, så jag köper den. Jag tror jag har dem rosa. Okej, så här har vi Margin och Melba som vi blandar då. Crush Pearl är ifrån den här. Tyvärr är det här ett limited edition kit, så de finns inte kvar längre. Men det är den där färgen. Och sen Champagne Pop då. No! Kolla, hela mina har ramlat ut! Ha! Oh no! Okay. Wow! Sjukt fin kombo.
Wow. Tail of the brow. Stopp! Och sen gick hon in med rouge-borsten och jag älskar det. Det är ett skitbra knep för att när highlighten blir så jäkla intens så ser det verkligen ut som ett litet streck i facet. Okej, vad sa vi nu? Toucha Dewy Skin. Gud, jag är så fokuserad på att min den här champagne poppen har gått sönder. Måste trycka ihop den igen här. Ingen Toucha Dewy Skin Mist, men jag kör på den här. Den ger mycket lyster. Den sätter makeupen skitfint. Och det här är Kix Perfect Finish Face Mist. Jag har precis slängt de läppglansen för att de var så gamla. Okej, jag har inte Bite Beauty och jag har inte kvar jag hade. Alltså, är det någon person som på YouTube back in the day kunde sälja mig vad fan som helst var det faktiskt Jaclyn Hill. För att när hon la upp videos, alltså jag älskade hennes videos. Men nu lägger hon typ aldrig upp så att jag förstår inte hur hon kan ha så mycket följare. För att de videos som hon lägger upp är inte jätteroliga. Men i alla fall, jag har extremt mycket grejer som hon... Alltså jag skulle säkert kunna göra ett helt ansikte med produkter från som jag har köpt bara av rekommendation av Jaclyn Hill. Men någonting very nude sa hon, så att jag ska se vad jag har i min påse här. Jag har köpt ett nytt läppstift från Boxom och det här är färgen Poison Nectar. Och det är deras Bold Gel Lipstick, så det här är de som blir lite glossigare. Men och jag kommer inte ihåg riktigt vilken färg det här är. Ja, men det där är ju en lite mer persik och nude. Sen tänkte jag att jag lägger ett läppglans över som är ganska likt, har jag för mig, det här Marc Jacobs läppglansen som jag slängde. Och det här är Boxom också, det här är färgen Kimberly i deras, vad är det här, Full On Lip Polish. Så det är lite glitter i det här, men det har jag för mig att det var det andra med. Då ska vi se Jaclyn, är det något mer vi ska göra? Nej. Ser jävligt glossig ut idag. Hej, nu vill jag faktiskt se hur hon ser ut. Oj, det här är en gammal video. Är jag lika glowy? Men den här makeup-looken är klar i alla fall. Jag tycker att den här looken var helt okej. Den här den var sjukt jäkla lätt att göra. Men annars, sjukt kul. Assvårt. Tyvärr så kom jag åt en lätt video. Jag hade ju velat typ göra någon sån winged liner eller något jättefärgglatt. Men ja, det blev som det blev. Hoppas att ni har gillat den här videon och gör ni det så glöm inte att ge den en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på min kanal och glöm heller inte att sätta igång notifikationen. Ha världens bästa dag, kväll eller natt eller morgon eller när ni nu ser det här. Ha det bra, hejdå!